Glasspinne, superlim, sandpapper. Vad är det för sopa som kastar ner spöet? Ja, jag förstår. Yes! Nämen tjenare, hur läge? Kommer ni ihåg den här lilla rackarrökaren? När jag sågade ut den så fick jag en liten bit över. Så av den här lilla rackarrökaren tänkte jag att vi ska göra en till. Fast väldigt mycket mindre. Ja. Den här rackaren är typ 8,5 cm. Så jag tänkte att jag ska göra en som blir typ 6 cm kanske. 7. Bara slimma till han. Vi ska göra en liten rackans jigg. Det ska vi göra idag. Och den kommer bli så svår att hälla för den kommer bli så liten. Men nu kör vi. Jag ska ha en penna. Där har vi en penna. Eftersom vi redan har den här formen. Så gör vi så. Jag skulle kunna gå ut och slipa till den i slipen. Ja, det gör vi. Den där slipen är det bästa jag har köpt på väldigt, väldigt länge. Jag vill ha en. Det här blir inte alls schysst ju. Så kan vi inte ha en. Slutar nu med att vi har den här jäkla kniven ändå. Nu tänkte jag att jag ska vara så pass duktig så att jag ska förklara vad jag gör och varför. Jiggen. Vill vi att, alltså den ska ju vara liksom lite V-formad. Så nu ska vi ta och göra ett streck i mitten. Så att vi vet vad mitten är. På denna så kommer jag vilja gå ganska högt upp. Nej, jag ritar inte ens i bild. Precis så att vi rör, oj, nu tog jag för mycket. Så att vi rör båda linjerna. Och ja, det kan vara så att ni förstår vad jag gör. Men Elin sa, du måste förklara Micke. Okej. Sen om det var för hennes skull eller någon annans, det vet jag inte. Men jag tänker att det är säkert någon som inte vet. Hoppsan Kerstin! Nu mina damer och herrar, ser den ut så. Vi ska ta och göra lite, vi ska leta upp några ögon. Sen ska vi ta och rita lite hjälbågar. Skära lite grann. Sen ska vi ta och limma på lite myggnät. Jag ska börja med att hitta ett par ögon i alla fall. Den är ju pytteliten. Åh, den är så gullig! Och så kommer jag göra precis som jag gjorde på den andra, att jag kommer gjuta formen med ögonen på. Jag tycker det blev väldigt snyggt. Så nu ska vi ta och hitta vart vi ska sätta ögat. Där tror jag. Sådär, vi ska hitta en borr och borra upp lite. Då tar vi en liten 4 mm borr. Och så fick jag tipset av Fredrik förra gången, när man kör en sån här liten rackarrökarborr. Börja med att backa, så river man inte upp, ja, man river inte upp träet. Det blir sitbrö. Sen hade jag tur. Ungarna, jag åt glass innan. Sen har vi en paddel också, jag tänker något sånt här. Så det blir en ganska lång paddel. Nej. Vi börjar med att rita upp lite hjälbågar innan vi tar tag i paddeln.
när man har gjort de här alla linjerna och skurit första gången och gjort första snittet. Jag har inte en susning om vart exakt jag drog den lilla linjen med kniven. Så då gör man så här. Då tar man ett tuggummi och så suddar man ut allting igen. För då blir linjerna knivskarpa, rent ut sagt. Jämför med att försöka skära till en exakt linje där och där. Hur jäkla smidigt som helst, va? Tips numero dos. Glasspinne, superlim, sandpapper. Superlimma, på med papper. Hur jäkla smidigt som helst. Magiskt när man ska ta och slipa lite detaljer. I'm gonna show you. Så har man ju den platta kanten mot själva linjen. Det ska slipas betydligt mycket mer. Men jag tänkte att vi ska ta och limma på nätet. Så nu behöver vi helt enkelt hyfsat lättflytande superlim. Vi behöver nät. Jag skulle vilja ha ett mindre nät, men jag har inget mindre nät. Vet ni vad jag såg? Jag såg rödlök! Så jag tror den här hamnar i en liten rödlökspåse. Men jag vet inte. Jag hittade den här också. Vi kör på rödlöken. Vi kör på en droppelim. Så här är det. Det är alltid så smått. Så blev paddeln istället. Så nu ska jag ta och limma på den. Spackla lite. Sånt som vi brukar göra. Så ska vi spackla upp en liten brygga här emellan. Så att paddeln liksom inte bara lägger sig platt bakåt utan orkar. Nu ser den ut så här. Så nu ska vi ta helt vanligt snickerispackel. Och så ska vi ta och bygga upp den lilla bryggan här emellan. Den får ligga och torka tills imorgon. Så tar vi och slipar vidare på den här. Och jag kommer ju få spackla 2-3 gånger till. När vi har spacklat färdigt, då är det dags att doppa den i lite polyuretanlack. En transition. Jag ska ta och trimma till nätet längs med gällbågarna. Slipa bryggan. Och sen är det dags att doppa den i lacken. Den är så liten. Kalosfint blir det. Nu slipar vi. Sen lackar vi. Den blir så jäkla bra. Och den är så jäkla liten. Det är magiskt. Nu ska vi ta och slipa till den lite på ryggen. Så att den blir helt platt. Sen ska vi ta och mäcka ihop en liten form av några plyfabitar. Vi kommer göra en jätteliten form, typ kanske 50 gram silikon. Bara så att jag kan hälla ett testbete, se så att den funkar. Och om den funkar, då kommer jag göra massa resinkopior så att jag kan göra en mas eller så att jag kan göra en form med flera stycken i, för att bara gjuta en och en. Det är jättejobbigt i själen.
Med risk för att vi tar sönder både master och form hela jäklen. Jag hade lite för mycket härdare. Sen råkade jag ställa den på elementet. Sen har det gått 3 timmar tror jag. Men jag är så himla sugen på att se. Den är liksom... Den har börjat härda ganska ordentligt. Gör inte så här. Det är bara dumt. Ja. Det gode, det gode. Nu ska vi springa upp och gjuta lite. Nu ska vi se om den funkar. Nu så, då är det dags att testa den här lilla rackarrökaren. Vill man sluta stå pip bakom kameran. Den är så jäkla liten. Vi sätter på den på spöet och så kollar vi ifall den rör på sig. Och denna gröna jag gjorde, det blev ju en supersoft. Fasen. Det här var lite kul. Han hade den här orangea. Det är en medium plastisol. Och han fick bättre igång med den. Mycket, mycket hårdare igång. Han paddlar för ingenting. Så medium blir det. Hej, Wilma Chief. Och det dödsmörde hunden. Va? Är det dödsmördehunden? Det är så här gott folk. Jag är svinnöjd med jiggen. Så här är det. Jag kommer göra en multiform på denna. Och så kommer jag fiska så in i bombens mycket med den här i år. Den är så jäkla god. Jag tror att den kan leverera både en och två. Och ganska fina fiskar också. Jäkla vad den paddlar på. Man känner hela spöet när den bara... Så låter den Wilma. Så är du sugen på att stötta kanalen lite grann och köpa några jiggar, så skriv ett DM. Det finns ju, ni har ju sett massa annat gott också. Det finns ju jiggskallar och neddar och nedskallar och kanske till och med gäddbeten. Jag är så sjukt, nej inte hoppa. Jag är så sjukt nöjd med gången. Jättemysigt. Som sagt, vill du vara med och hjälpa till att stötta kanalen, skriv ett DM eller ett PM eller skriv ett brev. Så jäkla kul! Yes! Det var allt jag hade för den här gången. Glöm inte att trycka på tummen upp om du vill se mer. Helt enkelt. Svinkul! Tusen tack för att du har tittat idag. Ha en trevlig söndag så ses vi nästa vecka. Tjingling! Ja, där nere ligger spöt. Det kan bli mitt enda napp idag. Ja, jag tror han hugger snart. Och så vickar du in den där. Vad är det för sopa som kastar ner spöt? Ja, jag förstår inte varför det ska inte. Åh, var han så nära? Jag ska ta mitt spö med och...